Hej allihopa, hoppas allt är bra med er. Med mig är det sjukt bra. Och tack för 20 likes på den förra videon. Så nu börjar vi med den här videon. Det är TikTok-video del 3. Det är 14 stycken som är med. Och jag kommer inte göra den här slumpmässiga talet för... Ja. Och jag kommer inte göra med Google heller. Eller med Siri. Så nu får jag göra via... Alltså så här bara ta. Och vi börjar med ettan. Det är Jenny Penny. Jag glömde mina hörlurar. Pappan är kärlek på en hitsur. Åh, nej. Det är bäst att du visar. Nice. Och den har jag också gillat. Jättesöt. Gå in och följ henne så skulle hon bli jätteglad. Och tvåan är... Du vet, Emilia. Ja, den här har jag redan gillat. Gillat också, men jag gör så här. Jag trycker så och sen trycker jag igen och gillar igen. Gå in och följ henne så skulle hon bli jätteglad. Och trean. Vem är trean? Elin.hag2. Ja, jättesöt. Så gå in och följ de här tre som jag har sagt nu. Så nu är det fyran. Och det är coola bruden 2.0. Där har vi dig. Jättesöt, gå in och följ henne så skulle hon bli jätteglad. Och kom ihåg, sprid kärlek till Lebron. För det är inte okej att sprida hat till andra. Det är inte okej. Ja, och femman. Det där var väldigt dåligt trumvirvel. Men det är Erik Magnusson 7. Där har vi dig. Alla följer oss för att tacka. Tackar gud för mig. Så jag ska tacka dig. Nice. Jättesöt. Gå in och följ honom så skulle han bli jätteglad. Och nu måste jag klia mitt öga. Och sexan. De fem strecken. Hey yo, road trip chat. Nice. Och den här har jag
stillat för 2 dagar sedan. Vad som hon har upp då. Men jag gör så och sen gör jag så igen. Nice. Gå in och följ dem så skulle de bli jätteglada. Och de vill gärna nå 13K. De är så nära att få 13K så gå in och hjälp dem. Okej. Nu, 7. Alltså jag är så dålig på trumvirvel. Kristina sa... Ja, Kristina. Och hon har jag gillat en gång. Eller hennes videosar. Och innan följer henne så skulle hon bli jätteglad. 8. Tagström. Alva Tagström heter hon egentligen. It's gonna be left of the world if you're not in it. Nej. It's gonna be left of the world of every minute and every hour I miss you, I miss. What's gonna be left of the world if you're not. Jättesöt, gå in och följ henne så skulle hon bli jätteglad. Och 9. Konstigaste TikTok. Där har vi dig. Och hon har tyvärr inga videosar. Men jag har ju sett hennes videosar förut, men jag vet inte vad hon heter nu. För att hon har gjort ett nytt konto. Men nu finns det inga där. Men ja. Jag hoppas att hon lägger upp i alla fall. Tio. Latina is here. Och den här har jag redan gillat. Nice. Och då gör vi så. Och sen så. Så gillar vi igen. Och den här har jag också gillat. Men då gör vi så igen. Nice. Och nu. 11. Linnea Bus 05. Jag har ingen aning om vad jag ska köpa, men jag tänkte så här. 3 sådana. Åh, vad gott. Men... Åh, vad gott. Jag vill ju så gemen för den där också. Det blev till Lukas. Mm. Jag har varit med en halv. Åh, vad gott. Jättegott. Don't. Jag kommer snart ska vara ute på en kort promenad. I ett prank. Jag sa att jag inte vet att jag ska överraska dig med lite frukost. Jag kunde ju gå på en kort promenad. Men... Jag kan pröva. Så vi ska ner och köpa. Min mammans önskan är ju att jag ska ner och köpa, vet du det? En bröd och sånt där, men jag vet inte ifall jag är öppet för nere. Jättefint faktiskt att överraska sin... Ja, men nu, Jallas 12. Och den personen har bara säkert 2 virusar. Sist jag kollade i alla fall. Ja, den har 2 virusar fortfarande och den har jag gillat. De här 2 har jag gillat. Men jag hoppas att den här personen lägger upp mer tycker jag. För det skulle vara väldigt kul att kolla om man säger så. Och sen har vi
13. Och den här heter någonting konstigt, eller inte konstigt, men jag vet inte riktigt hur man uttalar det. Där har vi dig. Och den har bara lagt upp 3 videosar och jag har ju sett den här. Men jag gillar den här ändå. Så och sen så. Jättesöt och jag har kommenterat och så söt också. Jag vill gärna veta vad den hunden heter. Och så har vi den sista personen. Det är helt sjukt. Men så här heter den här personen. Jag vet inte hur man uttalar den här namnet. Men och jag har gillat det här, men jag... Följ den här personen. Jag vet inte om det är 2 personer. Det är säkert 2 personer som har det här kontot, men ja. Overclear. Men gå in och följ dem så skulle de bli väldigt lyckliga. Och det var de sista. Så japp. Och jag hoppas ni tyckte om den här videon, även om den kanske har varit lite upp och ner, men det får vara så. Eftersom man måste bjuda på sig själv och det måste finnas lite skavervanker här och där. Ja. Så det var den sista videon för den här gången som är med TikTok då. Sen kommer jag säkert göra fler så här TikTok-videos där jag kollar på era TikToks. Om ni vill vara med fler gånger så får ni jättegärna säga det. Och glöm inte gilla den här. Tumma upp. Ni kan tumma ner om ni vill. Tumma upp eller ner. Det får ni göra hur ni vill. Och ja, glöm inte att ta hand om varandra så hörs vi i nästa video. Puss, hej.